Jan-Ove Wallners tredje final i rad i Europa Top 12. Han vann förra året, men 94 vann belgaren Säve efter finalsegern mot just Wallner. Final ikväll i Charleroi, 15 lika i första set. Backhandpassering, en skruvad backhand av Jan-Ove Wallner, och han leder med 16-15. Poängen därefter vinner Wallner också, då med en forehandskruv som är ännu otäckare. Säve illa ute, men vinner 4 poäng i rad. Gio har serven men hamnar i underläge. Slår ut, det är 2 stycken setbollar i första set för Europamästaren Säve. Gio attackerar. Fin fora, långt ut på Säves forehandsida. En setboll kvar. De möttes i Beverly Hills i en dollarturnering i januari och vann Säve. Det här är andra mötet den här säsongen mellan den olympiske mästaren Wallner och Europamästaren Säve. Men den attacken går ner till ut. Säve vinner första set 21-19. I andra set är Wallner illa ute. Säve leder 16-12 och visar tålamod när så behövs i duellerna. Men Gio använder i alla fall de egna servegamen bra och attackerar långt ut på belgarens forehandsida. Wallner leder 18-17 och vi ser en ny duell, nu med Säve i en defensiv roll. Wallner måste ha andra set. Han skaffar sig en setboll och Säve servar. Utifrån Säve, 21-19, 1-1 i set. Gio vinner sedan tredje set relativt lätt, 21-15, och blir bättre och bättre. Här i fjärde set. Säve tvingas till misstag, det ena efter det andra. Och Wallner vinner också det här setet med 21-15. 3-1, Wallners sjunde seger i Europa Top 12. Vilken magnifik avslutning. Afrikas.